V4:s fjärde avdelning, trioloppet. Klart. Ett. Två. Kör. Där framme har vi ett Spangsverre. En bit ner till två Mollin, fyra Tursteg, en bit ut banan fem Victorius. Vi har galopp för sex Pedra. Galopp i täten då för ett Spangsverre, då har vi två Odd Mollin från 20 follan i täten, har det sin rygg fyra Tursteg. Där i andra fem Victorius, invändigt som trea tre Pålsteg. Vi ser som femte häst nummer sju Stora Värmland. Men i utgången av den första svängen så har vi två Odd Mollin i täten, leder med fem Victorius på utsidan, upp till 500 meter för sin del. 500 meter har vi travat på 29,5. Två Odd Mollin har i sin rygg fyra Tursteg. Det är som tredje fem Victorius, vi har galopp för tre Pålsteg. Två Odd Mollin före fyra Tursteg, ner som trea på innen fem Victorius som första häst i andra spår då nummer sju Stora Värmland. Diskvalificerad nummer tre Pålsteg, Gunnar Kylén. Som två i andra spår ser vi åtta Kolnes Victor, en bit ner tredje ytter för 12 Skeva, ytterligare lucka ner till. Diskvalificerad nummer ett Spangsverre, Tom Horpestad. En bit ner som fyra i andra spår, 10 Ringo NO har i sin rygg, 11 Pålgleden, kilometern i underkant 1.30. Med två Odd Mollin i täten, sju Stora Värmland på utsidan. Vi har fyra Tursteg i rygg på ledaren. Nålar längden ner till fjärde hästen, åtta Kolnes Victor. Lucka till fem Victorius. En bit ner i andra 12 Skeva. Där bakom 10 Ringo NO, 11 Pålgleden som på sin utsida har 9 Äggenelda. Lucka till 6 Pedra. Så koncentrerar vi oss återigen på täten som har 800 meter till mål. Det är två Odd Mollin som anför. Har sju Stora Värmland på utsidan. Fyra Tursteg i rygg på ledaren där som fjärde åtta Kolnes Victor. Lucka storsådan till femtesten fem Victorius. När vi nu har ekipagen med mindre än 600 meter till linjen. Odd Mollin nummer två med längden till utvändige sju Stora Värmland. Fyra Tursteg i rygg på ledaren. Några längder ner till åtta Kolnes Victor när vi nu är inne i slutsvängen. Två Odd Mollin leder, sju Stora Värmland på väg att gå i närkamp. Då galopperar sju Stora Värmland, fritt spelar de då för andra hästen fyra Tursteg. Men det är två Odd Mollin som har några längders ledning här i utgången av slutsvängen. Har öppnat upp en lucka till andra hästen fyra Tursteg, stor lucka till de övriga. Klar ledning här vid upploppets början för två Odd Mollin. Där bakom försöker fyra Tursteg en bit ut i banan. Då galopperar två Odd Mollin. Då är det fritt fram och seger för fyra Tursteg.